Jag ska bryta ut största möjliga faktor. Så jag kan börja med att titta på vilka faktorer bygger upp de här två talen. Talet 12x det byggs upp av multiplicerat multiplicerat med 4 multiplicerat med 3 4 x. Och den här fyran kan jag byta ut mot två tvåor. Så att den fullständiga faktoriseringen blir 3 gånger 2 gånger 2 gånger, 2 gånger x. Sådär. Det är den fullständiga faktoriseringen. Och 20, det kan jag faktorisera som 2 gånger 10. Va? Men 10 går det att faktorisera som 2 gånger 5, så det här blir 2 gånger 2 gånger 5. Sådär. Så det vi då ser, det är att vi söker efter gemensamma faktorer. Jag har en faktor 2 där, en faktor 2 där, faktor 2 där, en faktor 2 där. Så... Sen har jag inga mer gemensamma faktorer. Så den faktorn 2 och den faktorn 2 tar jag och bryter ut. Och Då får jag 2 gånger 2 som är 4. Så 4 parentes 5 kvar där. Plus och istället för 12 så blir det 3 gånger x. Och sen brukar jag alltid kontrollera, i alla fall i huvudet, så ser jag att det stämmer. Då multiplicerar jag in 4. 4 fyra gånger 5 är 20 och 4 gånger 3 blir 12. Så där har jag faktoriseringen.